Alltså det här är ju lite förfärligt, men jag har ändrat mig. Ska den här sitta under hyllan så kan den ju inte vara svart. Utan det blir för magstarkt. Så att jag tar och målar om den i guld. Precis som lampan som sitter där. Och jag kommer också lacka det här guldlagret. Så, nu är den kopplad skarpt. Kontrollera batteriet. Rätt där, ja. Där. Och fläkten ska gå där och det stämmer ju upp. Jag har virat in strömbrytaren i papper och tejpat runt. Och det är bara för att jag inte vill repa den nu när jag har spraymålat den. Nu kommer det att bli lite spontanborrning. Där. Och det är till fläktsladden som ska gå upp där. Och strömsladden, den hade jag tänkt koppla på här uppe. Med hjälp av en kopplingsdosa. Sen behöver jag ett hål här under. Och det gör lite ont i mig att borra i den här. Men jag tror det ska bli bra. Jag förstorade det där hålet lite grann så att 2 sladdar kan gå igenom det. Och då har jag koll på att den sista sladden där, det är den som ska gå till batteriet. Jag har stängt av strömmen här också nu då, så vi inte får kortslutning. Jag klipper tråden. Den här. Så, nu är det kopplat. Lyssna. Jag hör ett svagt surrande från ventilen. Men flexislangen är inte kopplad. Så att vi ska gå upp och kolla hur det ser ut nu. Jajamensan. Jag känner hur det suger. Då är det den kvar att koppla. Jag har tyvärr ingen slangklämma som är så stor så att det måste jag köpa. Kvar också att fästa den där. Och att sätta på hållaren och kåpan till det där. Och det gör jag bara. Det är ingenting jag behöver filma. Den där ska justeras lite till. Den ska spännas lite mot hyllan till. Så det är lite så här små justeringar kvar. Så det är det här faktiskt som jag har tänkt mig. Lite fästklamrar som håller sladden på plats. Krävs också. En klammer till som bör sättas. Det ska jag göra nu. Jag är ju själv den första att erkänna att det var ju inget skönhetsarbete det här. Men det blev funktionellt. Det blev det. Jag kan inte sluta trycka på den här. Här fick jag sätta lite isoleringstejp för att vara på den säkra sidan så jag inte kortsluter. Så att det där får jag nog måla över på något sätt. Jag vill inte ha det där svarta där. Jag har nu skaffat en slangklämma och ska nu sätta fast den på flexislangen. Och jag behöver också klippa upp
mynningen på flexislangen lite. Så att det går att komprimera med slangklämman. Jag ska också sätta en bit gummislang runt plastkåpan som hjälper till att täta. Sådär. Någonting sånt. Och nu ska jag då ta och spänna den här. Och nu sitter den som berget. Bra. Då är det kvar att isolera tillbaka och försöka få ut lite av den här isoleringen där jag tog bort det här getingboet. Och nu är det gjort. Det betyder ju då att jag förlorar lite isolering eftersom isolering motsvarande den där erbarmliga kupan, eller vad man ska kalla den, tog en del material. Men jag har inte mer sånt här så att det får helt enkelt duga. Sätter på fläkten. Det hörs ett svagt sus. Ska vi kolla draget. Det är perfekt. Och då ser man svagt att det faktiskt suger in luft genom ventilen. Och här känner jag ju tydligt hur luften bara blåser ut. Och det låter mindre än jag trodde. Så det är ju superbra. Då är det snart över till nästa projekt. Får vi se vad det blir. Jag ska nu påbörja ett litet stresstestprojekt med elradiatorn. Förutsättningarna är att batteriet är fulladdat. Innetemperaturen i stugan är 17 plusgrader. Och ute är det 19 grader. Jag trycker på invertorn. Och jag ska bara säga så här va. Den här invertorns fläkt går ju igång med en gång. Och det betyder att det här är en lite, den billighetsvariant. Radiatorn är påslagen på 750 watt. Och max. Och den blir ju varm, det känner jag ju. Då ses vi om en timme. Och jag får inte glömma att ta tiden nu då. Klockan är 2 minuter i 1:30. Då är det dags att läsa av. Det var varmt och skönt. Från 17 till 21 grader på 1 timme. Och batteriet visar att det är 1 plopp kvar. Se vad som händer om vi sätter på lite lampor också nu. Men det var lite väl varmt här nu så att jag tar och stänger av den här. När jag stängde av radiatorn så får batteriet upp till 2 ploppar igen. Trots att alla 3 lamporna är tända. Så det bådar ju gott. Saker och ting har gått lite över styr just nu. Jag har slitit av en sena i ena fingret. Och det gör att jag får dämpa mig lite med årets projekt. Det är bara att konstatera att hälsan går i första hand. Jag återkommer.